När vi väl sitter framför ett historiskt källmaterial har vi att granska, tolka och använda det. Att granska ett historiskt källmaterial innebär att vi kritiskt värderar dess värde för de frågor vi ställer till det. Är det äkta? Är det en förstahandskälla? Är det samtida? Är det sakligt och korrekt? Att tolka ett historiskt källmaterial innebär att vi ska läsa det och förstå det. Tolkandet handlar alltså om hur vi vill tänka om materialet för att försöka förstå och förklara det. Det kan vi exempelvis göra genom att jämföra den information vi kan tänka ut från källmaterialet med den tidigare information vi har från liknande källmaterial från samma historiska period. Informationen kan både bestå av fakta, alltså saker vi helt säkert vet, och av tolkningar av fakta, exempelvis vilka slutsatser olika forskare har dragit av undersökningar av liknande material från samma period. Forskare som arbetar med det förflutna, som historiker och arkeologer, försöker att förstå och förklara dokument och föremål från det förflutna i den tid det tillkom i. Historiker arbetar med att tolka texter och bilder från det förflutna, medan arkeologer arbetar med att tolka föremål från det förflutna. Det gör historikerna och arkeologerna genom att i sina tolkningar utgå från hur andra forskare har tolkat liknande källmaterial. Grundläggande frågor som kan ställas till det historiska källmaterialet handlar om i vilket syfte och i vilket sammanhang materialet har tillkommit. Det är så forskare som historiker och arkeologer arbetar med och använder historiskt källmaterial.